Hej och välkommen till en ny video av Spela med mig, barnleksaker. Nyligen visade jag det här setet, Creative Set av SES Creative, som man kan göra en egen ljusslinga med. Vi har visat det olika set redan och idag ska vi testa det hela här. Det följer med lite lim, 10 luftballonger, det är såna vattenballonger, en ljusslinga, några träspett. Och gam. Och det här följer också med det för att blåsa upp ballongerna, men det funkar inte så bra än så länge. Sen behövs det en liten burk som man kan blanda limmet och vatten i. Och någonting som man blandar med. Först av allt så fyller man luftballongerna. Man behöver 8 stycken. De borde ha samma storlek ungefär. I beskrivningen står att det ska vara ungefär 7 cm i diametern. Så, och nu har jag fyllt alla ballonger. De är ungefär lika stora. Nu fortsätter jag med limmet. Det är en hälla in i burken. Sen fyller jag flaskan på upp till hälften med vatten ungefär. Ja, det var lite mer än de hälften. Hälla lite tillbaka. Så, det här var hälften ungefär, upp hit. Det häller jag i. Och sen blandar jag det. Så, näst ska jag klippa tråden. De är väldigt långa. Jag drar ut en tråd då. Hoppas att det inte trasslar ihop allting nu. Så, den har jag. Den är ungefär 6 meter lång, tråden. Jag klipper av ungefär 10 cm nu. Så, som jag sparar här på sidan. Och den här tråden lägger jag in i limmet och doppar ner den. Så, innan jag fortsätter så ska jag lägga ut en tidning här. Det kommer bli lite kladdigt nu. Så, nu tar jag ut tråden. Sen pressar ur den lite, att inte all lim följer med. Så, och nu ska jag leta upp början av tronen här. Ja, den hittar jag direkt. Så, får försöka att få tronen. Och nu börjar jag helt enkelt på en av luftballongerna och veckla upp, veckla runt tråden kors och tvärs på luftballongen. Så, när man har lindat runt tråden då behöver man en träspett. Sticka igenom den här uppe genom luftballong, men bara här uppe, verkligen inte genom luftballong här nere. Och så låter man torka det hela nu. Och det gör jag nu med alla andra luftballongerna. Jag fortsätter med den vita tråden. Jag klipper av 10 cm igen. Som jag sparar här. Och sen doppar jag ner den här tråden också. Mina händer klibbar nu också redan ordentligt. Jag höll i limmet. Man får kanske tvätta händerna lite då och då. Så. Tråden sänks ner här. Och sen ja, pressar jag den lite igen. Sen gör jag samma sak som jag gjorde nu tidigare.
Så det har tagit en ganska lång tid. Jag kom fram till sista tron. Det som var värst att alla trådar trasslade ihop sig hela tiden. Först med varandra och sen när jag sänkte ner dem här i limmet. Jag rekommenderar absolut inte att ta i alla trådar på samma gång. Nu har jag vecklat upp tråden här och försökt att sänka ner dem bara så att de inte trasslar ihop sig. Och ja, att jag får ner dem nu så här. Det är verkligen inte lätt att hålla koll på trådarna. Det är väl roligt att göra det här, men om man får hålla på och se till att de inte trasslar ihop sig hela tiden. Ja. Man skulle kunna göra det lite bättre om de kommer redan kanske i sättet så att de är vecklat upp på någonting och inte allihopa helt enkelt. Det skulle vara lite bättre, det stämmer jättemycket faktiskt. Men jag tror att resultatet blir jättebra faktiskt. Jag har varit tålamodig nu, ända till slutet nu. Jag visar mina luftballonger nu snart också. Och om man fortsätter helt enkelt att tålamodig så blir det jättefint tror jag. Så, här ser ni mina luftballonger. Jag har helt enkelt gjort att jag har två ballonger på varje träspett. Och sen har jag hängt dem på en låda här. Och det lägger jag här på kanten då helt enkelt spettet. Så rör dem så lite som möjligt, lådan. Och man ser här igen, de som jag gjorde i början och har torkat lite. De ser helt annorlunda ut än de färska. Och de hänger jag lite mer på utsidan för att de droppar inte så mycket mer. Så. Här är mina vita alltså. Här blå och rosa. Här är också blå och rosa. Ja, det har gått ner lite den. Men jag tror att även om det är rödvitt och golvet lite är det inte så farligt. Och här mina pinka. Så det här ska nu torka i 12 timmar. Och därför var det allting för idag än så länge. Det är resultatet får ni se i min nästa video. Då ska jag spela in hur det ser ut när det har torkat och när jag satte på ljusslingan. Jag hoppas att ni gillade min video hittills. Det var verkligen roligt, men det var ganska jobbigt faktiskt. Men verkligen ett intressant sätt. Ni kan ju skriva i kommentarerna vad ni tyckte om mitt sättet. Om ni gillar ballongerna, om ni är nyfikna på min nästa video. Annars får ni gärna titta in i våra andra videor. Vi har ju fler SES Creative-beskrivningar. Vi har ju testat några andra saker redan. Och annars finns det massvis av andra videor såklart. Och ja, ge mig en tumme upp helt enkelt. Prenumerera vår kanal och så hoppas att vi ses snart igen. Tack och hej då!